Sagan om jaguaren. När Elmer skulle sova blev han en jaguar. Det var vid 9-tiden och vällingen var klar. Han hade borstat sina tänder och tittat i en bok. Då känner Elmer plötsligt att något är på tok. Allting händer blixtsnabbt på mindre än en kvart. Är kroppen full med päls, i gyllengult och svart. När han kikar ner på tårna så är där vassa klor och fötterna för stora för hans blåa lejonskor. Och när Elmer viskar pappa, då kommer det ett vrål så han far upp från golvet som stucken av en nål. Ett odjur, tjuter pappa. Fy tusan, faro! Är det hans egen pojke? Det kan han aldrig tro. Först blir pappa blek och sedan röd och sur. Har du käkat upp min Elmer, din vidriga figur? Varsågod och spotta. Var finns han någonstans? Så drar han ganska hårdhänt i Elmers nya svans. Då tycker jaguaren det är dags att fly sin kos. Men först så ger han pappa en slick ifrån sin nos. Nej, pi du, säger pappa. Kom hit din gamla katt. Men jaguarer vill ej sova när det har blivit natt. Så den smiter ut i köket där Elmers mamma står. Med huvudet i vasken och färgar om sitt hår. Hon känner något snudda hennes strumpor av nylon. Men hon kan inte ana att det är hennes son. Hon ser en skugga skymta, ett flämtande hon hör. När jaguaren hoppar till natten utanför. Och mamma torkar vattnet som rann i ögonvrån. Och tänker för sig själv. Var kom den där ifrån? Där ute lyser stjärnor från himlens alla hörn. Några heter Pegasus och andra lilla björn. Jaguaren ser på månen som liknar en banan. Djungeln är helt nära, strax bortom Odenplan. Jaguaren står i mörkret vid hyreshusets dörr och är så vild och lycklig som han aldrig varit förr. Nu, tänker lille Elmer, nu tar jag mig en sväng. För jaguarer vill ej ligga i någon bebissäng. Så vädrar han i luften. Fy, vad är det där för lukt? Hans morrhår börjar darra. Hans nos blir en krumbukt. Hans tassar vill helst springa. Svansen hans blir stel. Då vet Elmer genast vad det är som är så fel. Det luktar farligheter som lök och ruttna ägg. En skugga rör sig långsamt mot husets gråa vägg. Som vassa knivar blixtrar ett gröngult ögonpar. Nu ångrar Elmer nästan att han blev en jaguar. Det är grannens prins. Han såg det på en gång. Den feta hunden borde grävas ner i en kartong. Jämt pissar han i porten
och det bästa som man vet är att skrämma småbarn av ren elakhet. Elmers hjärta flaxar som fågel i en bur, för nu så har han glömt att han är ett farligt djur. Hjälp, ropar lille Elmer och skrumpnar alldeles ihop. Då dånar mellan husen jaguarens hemska rop. Och prins far upp i luften en meter eller så, och när han kommer ner så stukar han en tå. Nåd, piper han rätt ömkligt. Vad ska jag ta mig till? Gör mig inte illa, så gör jag vad du vill. Då vill jag, ryter Elmer och skrattar rått och glatt, att du till lunch ska käka din husses fula hatt och att du aldrig mer ska skrämmas. Kan du fatta det? Och vara snäll mot Elmer jämt i all evighet. Och gör du inte som jag säger utan skrämmer barn igen, då blir du av med svansen. Jag gör en slips av den. Och prins, han bara nickar och ser bedrövlig ut, för han har aldrig skådat en jaguar förut. Elmer lyfter nosen och är förfärligt nöjd när han ser prins försvinna med skallen neråt böjd. Nu är jag starkare än alla andra, tänker han. Ja visst, starkare än Micke och den dumma Stefan Kvist. Då hör han någon fnittra från fönstret ovanför. Där sitter din katt och flinar i ett kör. Han ser två blåa ögon som tittar in i hans. Och Elmer visste inte att såna ögon fanns. Hej, ropar jaguaren. Kom hit ett slag och lek. Men katten blir nog rädd, för den verkar ganska vek. Hon hoppar ut i natten med ett enda jättesprång. Så är Elmer ensam och natten känns för lång. Han springer efter katten med sina rovdjursben in under himlens stjärnor och genom gatlyxsken. Att bilarna trumpetar bryr han sig inte om ett skvatt. Var finns två blåa ögon i denna mörka natt? Men se, där borta är hon. Svansen vajar som en plym. Borta vid affären där mamma köper sin parfym. Vänta! Hörs han skrika. Stanna där du är! Snart ska han vara framme. Nu är han redan där. Var inte rädd, min lilla katta. Det är inte som du tror. Jag är inget vilddjur och inte särskilt stor. Men katten är så skraj att den inget ser och hör. Den störtar ut i gatan där snabba bilar kör. Nu skriker den ute. Och katten jamar till. Sen blir plötsligt allting förfärligt tyst och still. Där ligger det en katt. Den rör sig inte alls. Det rinner lite blod från kattens vita hals. Jag vill inte skrämmas. Och snälla du, förlåt, viskar jaguaren och hans röst är full av gråt. Men katten ligger stilla och han får inget svar. Då säger Elmer sakta: jag vill inte vara någon jaguar. Vakna, ber han katten. Vakna, snälla du. Jag ville vara snäll. Jag ville leka ju. Han lägger sig bredvid, ger hennes nos en puss. Och över dem så lyser lilla björn och Pegasus. Död, tänker jaguaren och smeker hennes hår. Men då vaknar hon och säger: hej, jag heter Elinor. Va? Säger jaguaren. Hur sa? Och lever du? Och katten ler och säger: vad, du är dum. Jag pratar ju.
Då skrattar jaguaren så att en stjärna skakar loss och faller över himlen som ett kastat tomteblås. Och katten viskar sakta: nu får man önska vad man vill. Jag önskar vi blir vänner och leker lite till. Nu ropar människor: hjälp! Det är ett odjur här! Ring genast till polisen så att de kommer med gevär. Vi sticker, säger Eleanor. Här kan vi inte vara kvar. Så springer de sin väg. En katt, en jaguar. Polissirener tjuter mellan stadens alla hus. Och sen skärs mörkret sönder av skarpa sökarljus. De står där tysta, stilla för att inte visa vad de är. Precis in under fönstret till en upplyst pälsaffär. Där inne hänger pälsar med prislapparna på. Då kommer det en gubbe och en tant som säger så: vilka fina pälsar! En sån prickig vill jag ha! Sen säger hon om Elmer: vad de har stoppat upp den katten bra! Hon drar honom i morrhåren. Hon petar i hans gap. Då hörs från jaguaren världens värsta rap. Din apa, tänker Elmer, nu ska jag skrämma dig, som vill klä på dig skinn från såna djur som mig. Rakt in i tantens öra ryter han sitt bästa vrål, så tanten nästan svimmar. Det är mer än tanter tål. Hon flyr med höjda armar i skor av ödlehud och ropar på polis och på sin man och Gud. På en gren i en kastanj med blommor i sitt hår sitter jaguaren Elmer och katten Elinor. Där sitter de och njuter och säger ingenting och tittar på hur bilar och bussar kör omkring. Här i storstadsdjungeln hördes vilda brus. Som rovdjurs ögon glimmar nattens alla ljus. En buss trumpetar sorgset som en elefant i närmsta krök. Och luften luktar fränt av parfym och avgasrök. Noshörningar hörs brumma någonstans långt bortifrån. Och över husens väggar klättrar ormar av neon. Nu sover dagisbarnen Stefan Kvist och lille Sven. Det är bra att vara vilddjur och ha en katt till vän. Så går de sakta hemåt genom denna släkta stad. Och Elinor får rida på Elmers skulderblad. Snart viskar katten: stopp. Här är huset där jag bor. Vi ses igen imorgon, min bäste storebror. Imorgon, kära syster, med ögon som är blå. Ja, det vill jag gärna, om jag bara finns och kan och så. Och sen så är han ensam och går hemåt till sitt hus. Och där uppe på två trappor brinner ännu ljus. Mamma, vill han ropa, fast det blir ett litet tjut. För nu är han ett vilddjur och inget är som förut. Plötsligt vill han gråta och det känns nästan kallt. För jaguarer, de har inget eget hem. De bor överallt. Elmer är så trött att han bara sjunker ner och märker inte sedan vad det är som sker. Att tassen blir en fot med fem små människotår och att svansen faller av, liksom det mesta av hans hår. Då kommer Elmers mamma. Hon rusar genom natten och nerför hennes kinder så rinner ännu vatten. Men Elmer bara sover och känner inte hur hon kramas. Hennes egen lilla pojke i prickig nattpyjamas. Hon bär honom försiktigt i famnen upp för trappan och sedan in i hallen
där han visas upp för pappan. Men Elmer bara sover. Medan tiden går och går och drömmer om en katt som heter Elinor. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Thank you.